Idag öppnar vi lucka 14. Välkomna till Lokroppe kyrka. Jag behöver inte vänta. Du är redan här. Gång på gång anar jag din närvaro. I brödet som delas, i vänliga ögons värme, i ljus som lyser i mörkret. Jag ber om alla mina sinnens öppenhet, så att jag förstår att tyda de tecken som ständigt finns omkring mig. Herre, jag vill leva uppmärksamt. Ingen av oss vet om det är lång tid kvar. Vem kan räkna sina egna dagar? Vem kan mäta ut tiden för din återkomst? Så vill jag vara beredd denna dag att ta emot ditt rike, Herre. Att ta emot dig som Maria tog emot sitt barn. Du, min Herre och frälsare. Amen. Gud välsigne din dag.